Så tjena samma sak, varmt att välkomna ska du vara tillbaka till en ny video här på kanalen. Där är vi tillbaka med en helt ny episod utav vårat IFK Göteborg karriärläge. Okej, så i förra episoden kvalade vi till Champions League, men det gick inte så bra. Vi åkte ut mot Slavia, vi vann först mot Rakov, men sen åkte vi ut mot Slavia Prag. Vi kryssade hemma matchen men förlorade borta matchen. Och det innebär att vi då hamnat i Europa League. Och vår Europa League-grupp ser ut så här, om ni inte har missat det. Det är Galatasaray, Leeds och Augsburg. Och får se vilka bara Rakov fick. Så Tottenham är där. Och sen Rakov, de fick Leipzig, så de fick en lite svårare grupp. Och Juventus är där, och Milan. Ja, och sen Champions League-grupp, om ni inte ser det där. Slavia Prag som slog ut oss, ganska enkel grupp. Sen ser de andra grupperna ut så här. Alltså, ingen så mycket kommentar att lägga helt enkelt. Så att nu bara kör igång. Vi ska börja den här matchen med att spela mot Malmö. För om vi vinner denna match, Då går vi om dem. Vi går om dem på målskillnad om vi vinner den match. Ja men det gör vi. Vi går om på målskillnad om vi vinner denna match. Så vi bara hoppar in och kör. Det här är ett lång vi ska köra med utifall att våra spelare tappar stämningen. Så jag tänker att det är ingenting som ska behöva hända. Men jag ska också, för det gäller nu att vi faktiskt spelar så bra som möjligt. För eftersom jag tänkte att jag kommer satsa så mycket på Europa League från gruppen. Så jag kommer i stor del satsa på ligan nu. Kanske försöka vinna den igen. Men Djurgården, vi ligger där. Jag tror det är mellan 6-9 poäng bakom dem vi ligger. Men de har ju haft en bra säsong verkligen. Så jag tror inte att vi har så stor sannolikhet att knappa in på Djurgården. Det där var väldigt dålig miss. Men igen, måste de göra det igen? Vilket inte blir så nödvändigt. Åh nej. Åh, Dahlberg. Dahlberg är ju en bra keeper. Dahlberg är så bra. Ja, där uppe är alla göteborgare som åker ner till Malmö. Om jag ska vara ärlig så... Åh, Max! Den går in! Det är Max som gör 1-0. Men ska jag vara ärlig, det här påminner faktiskt väldigt mycket om Malmö Arena. Jag var ju där i somras och stöttade Sirius, så att där tycker jag påminner väldigt mycket om just om så här arenan, alltså om Malmö Arena, alltså ledarstadion. Okej, nu har vi frispark. And a good looking ball. Oh, nej. Defensive clearance. Ausner. Max. Det kan Max gå för det andra målet. Nej, eller? Sen tillbaka. Målningen. Panel. Nej. Borde gjort något annat, tycker man. And a throw in, it's going to... Amen. Nej. Kommer han göra det? Oh, bra stopp av Dahlberg. Vilken save. Okej, Selmani. Okej, så vi vinner och göteborgarna får åka hem väldigt nöjda. Så jag ska visa lite saker jag har gjort. Det här är också en serie där jag inte kommer satsa på att bli ett stort lag, alltså något stort i Europa. Jag kommer så här träna ungdomsspelare kanske, för vi har ju ett ungdomsspelare som tränas upp. Som bland annat Costa och Isaksson verkar ju gå upp väldigt mycket. Han verkar träna väldigt mycket. Ja, man måste typ spela med det sämre laget nu, tyvärr, mot Augsburg. Men det är ju bra så att vi ger de sämre spelarna en chans för att... För jag har skickat iväg en ungdomsscout för att...
Styrelsen är ganska kritiska till oss och vi kan få kicken potentiellt. Då måste vi så kvala in till europeiskt mästerskap och då måste vi komma in i topp 3 och det ser vi ut att göra nu. Okej, så vi måste ordna 7 hålla nollor på rad. Ja. Det bästa med det här är att vänta för Isaksson spelar här. Får han det? Eller vart är Isaksson? Ja, där nere i Isaksson, det gäller att vi ger dessa spelare en sorts chans. Det är faktiskt bra att de får det. Jag tror dock att vi kommer torska mot Augsburg, alltså det är ju mer det som är grejen. Vad vill de att vi skulle komma till Champions League? Det vill de. Kvartsfinal i Champions League. Hur är det? Hur ska Göteborg kunna göra det? Jag vill inte låna ut honom. Men... och han verkar på något sätt ha begärt det, så vi får ju... så jag antar att vi får låna ut honom, men då vill jag inte ha ett köpoptionlån. Vi föreslår lån utan köpoption. Jag tycker går de här på ettårigt, kan vi gå med på. Så då kommer man kanske lånas ut sen. Okej. Okay. Så vi spelar alltså med det sämre laget i Europa League och det är ganska dumt att göra. 2-2? Va? Nej, men nu spelar vi 2-2 med vårt sämre lag mot Augsburg. Nej. Det där är orealistiskt. Det där är väldigt orealistiskt. Hur kryssar vi mot Augsburg med det där laget? Ja, men en annan sak vi gjorde var ju också så här att vi sålde en av våra talanger, Karlsson, till Köln. Han var 68 när vi sålde, men han är redan upp till 64, så han verkar bli något i Köln. Så jag gillar det faktiskt att våra talanger faktiskt presterar. Vi ska se... är de i Bundesliga, kul. Det kanske de är. Bundesliga. Det är de ligger femma hittills. Han verkar... han kanske får lite speltid där. Så att vi har uppfostrat honom. Okej, okay, så Sirius är det då i nästa match. Okej, okay, nu har de fullt pris igen. Isaksson vill jag faktiskt spela. Eller ha i startelvan här. För jag tycker han är värdig. För jag vill att Kanil ska... Kanil kan få vila lite och sen måste Isaksson få mer speltid, för att Isaksson verkar ju ha någon speciell potential, så det är viktigt att han får speltid också, Isaksson. K-Hed gör mot oss. Ja, det där var ganska illa för alltså, tabellmässigt. Vi är fortfarande trea. Malmö måste förlora sin match med. Så, okej, mot Eios måste vi spela. Jag kommer inte spela någon av Europa League-matcherna, utan för jag tänker mig att Europa League verkar inte vara så nödvändigt. Så jag kommer spela mot Eios, kommer jag spela med det sämre laget. De får chansen att lira helt enkelt, så... alltså, spelarna behöver ju stämma. It's Derby Day. The city is alive with anticipation. And good evening on what is a perfect night for football. The floodlights shining down. Det är bra att variera lite och ge de yngre spelarna speltid, för det kan ju också förbättra vårt tränarbetyg. Kanske inte lira på rätt position, okej. Okay. Olsson. Går in den. Till Persson. Det är Persson som gör 1-0. Han gjorde också mål i kvalet, så han verkar ju vara bra. Han har typ en rating på så här 50 eller någonting, men han är ju ändå rätt så nice. Okej. Okay. Åh. Ja. Elfsborg har hittills i serien varit ett lag vi haft lite tuffare mot än andra lag. Alltså förra säsongen hade vi ganska svårt. Kosta en mål.
Han den här talang. Vet vad, jag kommer skippa. Det riskerar du som slutet. Vinner 4-1 med det här laget. Så dåliga är jag oss. Okej, Sirius skrivs mot OIK. Ganska nice att veta. Okej. Den här matchen kan vara viktig. Om vi vinner här. Ja, landslaget, jag bryr mig inte så mycket om landslaget heller. Landslaget är ju ändå nice att vi tränar dem. För att det är också ett bra tillfälle för oss att... Okej. Nu tror jag Kanil är tillräckligt bra för att spela. Ja, men det är bra att Isaksson får speltid. Men Kanil måste ju spela med. Kanils moral såg jag också gick ner lite. Så det är viktigt att vi faktiskt spelar med honom. Så... Okej, vi möter nu serieledarna då. Så vinner vi det här, är det här så att säga, ett väldigt bra läge för oss. Det är ett väldigt bra läge för oss om vi vinner det. All eyes on one man. It's been confirmed. Hello everyone. För det vore ju nice att vinna ligan två år i rad. The rain shows no inclination to stop. We're looking forward to the... Okej, okay. Abdullahi slår den. Bra, Max har bollen. Det är Max som har den. Max har ju nästan så länge sedan varit kvar till bra spelare. Han fortsätter leverera. Alltså jag älskar verkligen Max. Han är ju typ en av mina favoriter. Så... Leading it through. Just needs to stay calm. There we go. Jag hoppar. Jag ser mig till slutet. 2-0. Let's go. Okej. Så. Kalén verkar ha lågt med stämmorna. Så han ska inte spela. Eller jo, det kan han faktiskt göra. Det är ganska dumt att jag gör det här, men jag vet inte, leder vi gruppen? Hur ligger vi etta i gruppen? Det är väldigt weird. Det är Galatasaray. Jag vet ju inte riktigt om vi kommer... Hur vinner vi? Alltså, va? Vi ställer upp med det sämre laget i Europa League och ändå så vinner vi. FIFA kan ju vara lite, eller FC kan vara lite skumt ibland. Så, okej, mot Degen. Här kommer jag faktiskt. Är det bra att spelarna faktiskt, eller nej, jag spelar med dem här. Jag spelar med bättre lag till ligan, det är viktigt. Okej då, vi gör det. Vi vinner mot Degen. Jag vet inte varför jag reagerar så starkt när vi vinner mot Degen, men ja. Okej, det är bland annat Sam Larsson i... Jag vill testa Sam Larsson. Eller nej, Sam Larsson, han får vara en avbitare typ. Det är det han är. Så vi möter alltså Norge bara. Alltså en av de skandinaviska rivalerna. Kalén har ont om energi. Då ska han få... Då är det ett väldigt bra tillfälle att få honom att vila. Okej då. Så, Häcken. Där månader scoutreport. Så vi har vår första scout. Okej. Okay. Den här, de borde kanske hitta lite bättre spelare. Nej. Det verkar inte som. Det är inte första månaden i alla fall. Okej. Okay. Vi behöver verkligen förbättra våran. Vi ligger etta. Nu ligger vi alltså etta då. Vi är inte på rätt spår. Vad men ja. Det gäller att vi vinner så ofta vi bara kan. Okej. Okay. Vi fortsätter vinna. Okej, okay, jag testar. Okej, okay, nu har laget dålig så här stamina igen. Så det jag kommer göra nu är att jag kör in på... Peres verkar vara lite sur, så vi kör på honom. Alltså om vi på något sätt vinner mot Leeds blir jag bara förvånad. Alltså om vi ens tar poäng mot dem är det ju...
är det bara sjukt. Ja, nu börjar verkligheten dyka upp. Nu torskar vi 3-2. Fast dock 3-2, alltså att vi ens gör mål mot dem kan ju vara lite... Det är ju väldigt, alltså det är väldigt udda kan jag lägga alltså. Så... Ja, laget verkar vara på full stamina igen, verkar det som. Nej, 1-1. Vi spelar 1-1. Det är 5 matcher kvar av ligan då. Ja, mot Peking så kommer jag faktiskt spela med det sämre laget för att det är så många som har dålig stämmerna. Napoli vill ha Costa. Vi går med på det. Det är vår första spelare som vi så här säljer till en stor klubb då på riktigt. Costa alltså. Vet du vad? Costa får fan lira med... Vi har A-lagsgrabbarna nu för att han så här... Alltså Trunsen går bort. Vi måste lira med Costa lite mer. Alltså... Ja... Vi har inte spelat så mycket match. Jag kommer faktiskt spela här mot Peking. Jag kommer spela mot Peking. Men ändå nice här. Castro... Nej men att det är en rätt så stor klubb som lägger bud på Castro. A meaningful occasion and all week long. Jag älskar det verkligen att våra, nej men att våra talanger faktiskt växer. Eller att de... Eller menar ni inte riktigt att de växer men att de så här... Någon Europa League-match vill spela. Nästa match mot Leeds, den tror jag faktiskt jag kommer spela. Peking börjar alltså med att de får ett läge. Den rädda Dahlberg. Okej. Nu har vi ett anfall. Jag tror nästan det skulle vara offside. Peking får inte till det så bra. Alltså jag har sagt Peking om Norrköping så mycket att jag glömt bort att Peking är Kinas huvudstad. Ja, de har Kebai, gamla El-Kesai. Trying to deliver it accurately. Brilliantly blocked. Japp, 0-0. 0-0 alltså. Ja, Castro gott. Okej. Det är ditt bästa alternativ. Han är ju sporadisk, så vad mer förväntar han sig? Okej, här mot Kalmar kommer jag spela med det sämre laget. Det blir säkert... Nej, det blir vinst. Costa är mål. Costa är väldigt... Costa verkar leda det här andra laget väldigt mycket. Så... Okej, mot Leeds. Här vill jag faktiskt spela. Okej, Rui Costa. Rafael Costa är alltså klar för Napoli. Han är alltså klar för Napoli. Okej, så Leeds på Elland Road är nästa match vi ska spela. Jag tycker vi ska spela, men inte spela så mycket i Europa League. Det har ju gått väldigt bra på simulering, så att men vi ska alltså spela, vi spelar alltså en match då tycker jag. Så att, och Kanil verkar vara lite missnöjd. Jag förstår inte varför han är där. Han kanske, förhandla ett nytt kontrakt med honom så han får bättre lön. Det är kanske det. Okej, men mot Leeds... På Elland Road. What a game we have in store for you today. The hype has been... Hello and welcome to a very passionate football venue. I'm talking of course about Elland Road. Alltså där Carlinget har varit kanske lite... Men så här, hur det gick i Europa League var kanske lite... With three players in advance of two holding midfielders. But it's important...
När du gått hittills är ju faktiskt lite så här... vad gör... Nej! Alltså... Can he give them the lead? And the keeper more than equal to it. He must tread carefully here. In it goes. Yeah, yeah. And I'll tell you what, the goalkeeper is wishing quite simply he hadn't done that. The inside route looks promising. Big chance. And that's fantastic goalkeeping to get across and deal with the danger. Vi verkar inte få till så många lägen. Det är en stor nackdel. Ja. Mark Rocka. Aarons. Nej. Nej. Amerikanen Aaronsson. Åh, varför är Benediktsson? Ja, det är nog för att. Jag förstår inte varför Benediktsson är. Hur kan han vara? Alltså, jag blev väldigt förvånad när jag såg att Dahlberg inte stod. Sinisterra, han är ju fan skitsnabb. Sinisterra är typ bara... Sinisterra. Ja. Det här skulle... Det där är en ganska dålig match då. Jag tänker mig att Europa League är inte så mycket att satsa på. Vi simulerar bara till slutet. Vi kommer bara fortsätta krossa den här. Så 4-0. Nu börjar det kanske dyka upp mer vad verkligheten är. Så... Okej. Okay. Mjällby är nästa match. Leder vi fortfarande ligan ifrån den? Det gör vi. Vi leder fortfarande. Så... Jag tror dock att... Så Mjällby på Strandvallen är i nästa match. Kör. Stamsimulerar här. Och vi vinner. Och Malmö vinner med. De vann sin match med. Så vi är i kamp med Malmö igen. Okej. Nu är det landslag. Nu kan spelarna få lite vila. Det gör att jag kanske kan spela lira Europa League lite mer. Så. Hemma mot Halms. Okej, så. Det är alltså Augsburg. Jag kommer bara kalendersimulera nu en massa. Okej, så Halmstad. Ja. Så, oh my god. Jag är less på det här. Jag har en känsla av att vi kommer få kicken, hörni. Okej, Oskar Lindgren. Vi kan lägga in honom i akademin. Carl Johansson. En Carl Johansson. Ja. Så. Vi flyttar upp honom för att vi behöver ha en keeper. Vi har ju Dahlberg innan, så jag vet inte vad han skulle vara använda till. Så. Okej då. Mot Augsburg kom jag. Ska vi göra. Jag testar samsimulera här. För Augsburg. 2-2. Orealistiskt resultat, men okej. Mm. Verkar vi vinna ligan? Nej, det verkar som att titeln går till Malmö. Ja, eller får man göra den kanske inte det. Ja. Ja, Malmö vann titeln. För det blev alltså inget SM-guld. Ja, nu ligger vi sist i gruppen. Jag trodde jag hade fått sparken. Mot Galatasaray kommer jag faktiskt spela. Jag kommer spela mot Galatasaray. Lånbud, Peres, Reggiana. Ja, vi måste ju sälja honom, annars kommer man bara fortsätta klaga. Vi kommer ju fortsätta klaga. Okej, så lån. Det är ganska självvisst. De vill inte ha Peres. Nej, jag orkar inte bara avslutbyt, så jag kommer. Så. Okej. Ny scoutrapport. Har de funnit någon spelare som är nice? Nej. De här var otroligt dåliga. Ja, det här har känts som en ganska... Säsongen började ju nice, men nu blir det ju bara trist.
Ja. Så Galatasaray nästa match då. Okej. Okay. Så vi kör så här. Men Castro. Men Castro, jag gillade att vi faktiskt fick upp Castro, alltså att Castro faktiskt fick bud från Napoli. Att han kanske blir bra. Vi ska kolla hur det har gått för Karlsson också i Köln. The group stages are winding down, but knockout football is. And this is the scene here at the home of Galatasaray in Istanbul. Alltså resultaten har ju varit lite weird. Okej, okay, så. And the starting 11 det är långt in i Galatasaray. Well, although it's down as a 4-5-1, it's more likely to be three players in behind the main center forward, and those three are key to the team's creativity. Det verkar i alla fall bättre i Europa League än vad... Nej! Vänta! Kontra dem. Percentage option. Well, he has the mission. Nej. In with a chance. Oh, great goalkeeping. Well, that's a top. Okej, nu är han Göteborg i ett läge. Opportunity to deliver the cross. Ah. And a goal to update you on in the Augsburg match. That means we join Alex Scott. Hardy. Alex, apologies, I have to jump in because this could be a chance. A goal on the back of sustained pressure. Now Hardy. An effective ball. Amen, varför slog jag en lob? Costa. Eller nej, vänta. Är det där vårt? Varför? Nej. Needed to be more accurate from the keeper. Hur dum är inte jag? Well, doesn't have to do it on his own. Nej. He might be through here. And it's gone. Vi ser med lite slutet. Uttåg blir det. Kommer vi sist i gruppen? Jag tror att vi gjorde det. Okej, tvåa i ligan. Tyvärr blev det ingen ligatitel i år. Men ska kuppen bli nytt? Eller Värnamo ska kuppen. Så, okej. Hur gick det i gruppen? Nej, vi går alltså inte vidare. Vi kom sist på målskillnad. Inte så bra. Vilka var i Augsburg fick? Eller just i Augsburg ska vi kvar till Komsik och de fick möta Lille. Och gick till Champions League då, jag vill se hur det gick där. Okej, Slavia Prag, de som vi åkte ut, men de kom sist, de vann inte en enda match. Så det är Liverpool och åkte ut, det var väntat. Ja, annars är det inte så många. Atletico Madrid 3 hade haft påväntat det med. Och att Feyenoord vann över PSG. Inga anskådare listas där. Ja. Så att, ja. Men det är ändå spännande med Europa lite, tyckte jag. Men orkar inte spela. Eller jag ska se här. Jag ska lägga om. När Castro är i Napoli ska jag bara lägga om på önskelista. Så ska jag se hur... Det bästa är att vi också får pengar vi kan använda oss av i nästa transferfönster. Så jag har riktigt enorma planer på nästa år. Alltså, i nästa episod, då kommer Göteborg. Då blir det annorlunda, hörni. Då blir det annorlunda. Så, Castro lämnar. Det är ganska trist, men... Ja... Okej, det är nu på 2025 då. Lånen blir på Benediktsson. Okej, så.
Yes. Tror vi var det. Nej, jag sitter honom. Vi går in på... Han kommer finnas på serie A-delen. Japp, där är han. Rafael Costa. Han har... Japp. Så han är nog den spelare vi sålt till den största... Okej, så. Karlsson blev 65-ratad. Så han fick en ganska bra growth i Köln. Det är ändå trevligt att se. Och nu han borde värva tillbaka Karlsson innan han har gått upp. Ja, men det får man ta i nästa episod. Så tack så mycket för att prata på den här videon. Så jag säger hej då och ha det gött. Så ses vi i nästa episode.